Till gott att få bröd vid först. Bär ikke allt och nekv. Och i Mumidalen var det inte så ofta bröd, men de har korsne brevkassar öll sommer. Hallå! Säg mig, är det med du ropar då? Är det brev till tyckare? Han detter ner och i vida bara. Ha? Ja, kom och inte långt bra. Kom så, kom så. Kom så! Ja, det är det! Jag tror grivet att hålla. Ja, gott helt du kött. Hur grivet är hållet? Högst du ill? Säg mig, vad är det 1000 kronor till hållet? Nej, det var inte. Hur är det så? Hej, Theo! Kom igen, lilla doj! Måste inte kanske få brevet först. Hej, Theo! Här till det orkar doj! Mamma, är ett brev? Brev? Fra kvörjon? Till från Mimlene. Kvar Lutla Mui? Hon toskar runt utanför. Så, fortell mig om brevet. Det är från Mimles syster. Nej, det var inte inte. Och får du en trång till att släppa bort ifrån mig. Hon attar sig kan ska komma hem till dig. Nej, inte om det är skiler och igen. Är det 3 ferier dottern hun har ventlo? Ja, jag vet. Men något det var ju så att det bara första ferien. Du är inte jävligt möjlig och skickligt att orka doj! Ja, alltså efter, annars vet jag ni ger det. Det är bättre! Här är drömsvarje! Jag vet detta! Mimla skriver att hon kommer hem. Hon helt hon orskar hava Lutla Mui att. Jo, men det var døylig. Kanske skulle vi fære iver og vaska sin til tjataimon? Heldig du at Lutla Mui var der, og syster henne er kjøttet av ved heim. Nej, hon renner säkert undan postbonen än. Hever hun nu at det gjør skolka brøg. Mumi mamma. Vad är det för brev? Är det från syster Munna? Vad skriver hon? Nekra dagar sjøttene kom Mimlan så atter i Mumidal. Mimlan er nek større enn Lutla Mui og mer rolig i alle matar. Här är Mumidalen. Jag håller en ek med brottsmlen. Nej, här passar inte vart plats. Rojkor. Det gäller kanske med. Det är Mumihuset. Här har tid ösn i Mumidalen. Kan kanske du säga? Det var stort lite ösn i Åh, nå så. Är det koffert inte tomt? Ska jag hjälpa dig kon? Nej. Det var så nej. Sisse dig kon. Känn lite hotell som bäckor Mumihus någon här främlandet. Skulle du gista? Är det flytt? Ja, fitt är det. Lyckla syster min har bo lunch så att han kom nu så fylkast vid. Kom nu. Torska ett falla först. Kom nu om du skulle. Mimla! Hallå, Lutla Mui. Hallå? Har du kikkat dig väl? Skudda där. Det var ju ett lätt där. Jag pratar vid 2 små främmande folk och i våra väg här. Säger du främman? Ter var löjliga stora som Lutla Mui. Ter har ett störst koffert.
Og terskjera løknar. Ja, men så må jeg heldig for å gjøre en lilla dubbelsång. Mange takk. Kom lukla mor. Nu færa vi bor heim. Ikke enn. Vi må færa heim og vaska. Jeg har ikke rørt hånd fra sui og atlan vetur. Jeg vaska i gulvar i morgon og lett horar og vinter oppa vojan vekk. Takk fyrir at I da har haft lukla mor. Godt at I da har sovet med en parten av tøyen hun var her. Nu skal jeg si at de sier at jeg har ikke sett seg en eneste minutt siden det vakna i var. Heldig du ikke til Mumi? Takk en øyna fyr. At det var så til. Hva mener du hatt det var så til, mon pappa? Nei, han kjøttan til. Nu har jeg meg selv han hoksa. Rakte vi to. Du må spekle på. Men så kommer det at jeg kan stå ut og jaila. Det gjør det ikke så det er noe for det. Blankla ned. Hallo, Smáir. Ja, men kvart hukta de fyra kon av I der. Og kokkvarslu tjata kon. Kalta de det bøyti eller kvart av I der. Jeg politimeister her I Mumidalen, og det har vi vært I Negvar. Låne timastare. Timastare? Oi, nei, hjelp! Det ikke tjaua. Vi kan ikke ståle det som en kloppfest. Det her var vi ikke. Ja, men jeg har nega sagt her. Ja, Så atlet ikke hanta klokken? Sjálvand ikke. Jeg kom bare vidja Mumiuske. Det kloppfest egentlig hvit. vi deiler da. Ja. Sisse tykkene bare bøten. Ja. Nu, her det ditt velkomna I Mumihuset. Smáir, I hesa små gestir tjat her, Mumi mamma? Ja, det halte jeg. Og til det var kofferst vi, så der må man stekka lunche, så hunaligt. Jeg helt tryggelt. Sjálvande. Hver det tid? Jo, jeg det Toppland, og hun det Veitland. Gjør så vel å komme inn, og følg deg som heima. Jeg kjenner jo at jeg kunne løytla av deg. Kjør takk for blodskapen. Ja, jeg synes det løgnar der. Ja, ønsken dykk. Vil du noe særlig? Ja, jeg har fratt at Mimmeland endelig kommet atter. Hon kom for løte så gjerne. Hun ikke her nu, ha? Nei, hon får hjem til seg selv sammen med Luttel og Mui. Nu så. Ja, så på timersdag må jeg fylle vi. Det er stor tøtning av vita alt svaret. Farvel og takk, Mumi mamma. Jeg halte han forelska I mumlene. Men kvært damer henne I han. Det var det ikke. Hva gjør dere noe gestir? Det så mest spenknar ut. Typ nu bara bytte kameran, följde och bara hemma. Stora tack, Mumi. Vel, skulle vi krekla koffertle? Vi må finna gott sted. Skulle vi krekla det her nere? Nei, tror vi kan da forlattla sånn til det å røyte opp lakken tablan. Nu krek vi kurset klubbfast I Jesusskuppene. Du må slå vel etter du som ikke eier. Det flyttir, det råpla ikke. Vi må korslinja slå vel etter.
Ja, vi der vana av mørsle gestir Mumi men hesa boar seta med. Her må være nåran fram. Ja, det kan vel vera vi som døgn og nøvnen. Hva må der være? Det som flutja der undan omkron. Og hva skulle det være? Ha, Mumi? Vet du det betta der? Det må jeg helter. Nå, her det. Hva gjør det der? Jeg rent jeg lusta vid horna, men jeg hørte ikke. Her må det være sauna her. Hva helter du grunden i at her Mumi, pappa? Her anser jeg gå sera vel etter kofferten tjasar. En skatterøyder. Og kun på en tata. Hoksa der om det åvatte og flutja undan politien, mom, pappa. Man tar vera, men tar man korsene vera skila godt å hava egin vittan. Snatti og momrykker, vil jeg ditt hava en drekka, mom? Ja, takk. Ja, takk. Og kakrat vi. Topplan! Nej, nej, nej. Nej, nej. Kofferslir harvne och vad ska det göra? Ja, För det helt inte sjålig. Är du lille under tånchlen, ne? I man blir tricklast. Jag har inte akkurat för häntla kött. Jag känner lamartofflan och kemisk kött. Må kanskje vittla vid det hjälpverk då. Sljálvan, det kan nog ta en kämdre något i kändlen och amlar. Och aj! Vinteren er vaksen, ha? Ja, det eisne det blir så kallt knapplega. Jeg var tid sove vel. Kommer for at ikke noen drekka. Nå hetta her. Kom jo og sier gåan der vi mumrik og snotta. Her er min god vinner. Hva feier? Hun kjemler. Ja, en kjemlig kött. Hør det som kjemur. Morran. Morran? Ja, hon jävlig. Rævlig? Morran. Veist du hvor hun er? Jeg har ångat til se henne, men det sier hun er rævlig. Hvordan var rævlig? Meina tid at hun jakstra tekkon? Nej, hon kjemlig kött. Sisse tekkon nu bæra. Morran våas er ikkje godt her. Ikke? Men hun er øyne rævlig. Det gir ongan mun. Alle gestir okkara skulle kjenna seg tryggare her. Så fer tipar upp av kamerat tja tikkun. Vi skulle ansa vel et tikkun. Takk fyrir, mumle pappa. Her kjem ønsken inn. Horst. Vi må heldig få okkur vatten. Vil jeg ditt hava mer drekka? Kvetra vase? Det kommer rævlig morgon, mamma. Jesus. Tu mås fadrarna stajgepanna verja det vi. Oi. Bæra her nu er no nek vott til öll.
Nu er midnatt. Jeg halte hérna borta morran kjemur. Jeg vevner at du hever rett. Kemler, hon der. Ja, du kemler hon. Hette ikke sånn at bæra fjett. Vi kan ikke sitte oppe i alla nåtterna. Med vår, nu får jeg ikke luft. Ja, som du vil. Ja, men jeg får hjem nu. Til leie. Han sa vel ekte der. Rann den der rea middag med. Da skal Maja til å stå. Hon är här. Men jag vill säga att passerar ju bara för det var vintern i snakten jag också nu. Det så jag själv här är anken. Ja, men så er det ikke for at vi er ferdig hjem snart, ja? Det tror jag bara rea med. Och jag mår till nå. Du färdig. Heronchen. Så. Er det nei, det blir så ekkeslig snart, du? Ner. Hver? Båten. Nu så. Men jag fick ju åka till min hemma. Til røyer, Mumi. Her er rangen. Ikke? Du vet det, du? Her mot fram onken. Helvete, du har efter att borta Mumi. Det är alltid så sannolikt jag hade gjort det. Här är rum. Hei, mora. Det er frøtt åkken om til å få hjem til din kjøls. Tur er jo gestir åkere. Och rosen är som mer vill kalla Det dig. blir rosen hon. Kjer så vel affære innan jeg har tatt til tøtjo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hurra, hurra! Hurra! Hekst du helt? Hva er mamma gå? Er det frist? Kom så Hade rötten av morgonen. Det er kallt. Ja. Hon kommer ikke atter i natt. Vi får inna på håken och kort hårt.
De så ikke morgenen atter til nattene. Men hvor kommer vi rundt med morgen?